Hej och välkomna tillbaka till Nordic Fishing. Jag heter Mark och det här är min kanal om abborrfiske, prylarbeten, tekniker, säsonger, ja men egentligen allt sånt där som rör abborrfiske som man tycker är kul. Och tycker ni att det är precis som jag, så till och med en tumme upp och prenumerera på min kanal. Så här släpper jag content varje vecka, måndagar klockan 18. Då kommer det alltid upp en video här och ibland har jag lite bonusvideos och sådär också, mer om det. Ja, men en pryl eller en specifik sak, så brukar jag inte ha en hel måndagsvideo om det, men utan kanske släpper en 5 minuter eller sådär på sidan. Glöm inte också att kolla min Instagram för den som vill ha mer klassiskt abborrflöde. Där kommer fiskar, det kommer saker från sjön. Jag har mycket sådana questions and answers, så att man kan skicka in frågor. Jag försöker vara liksom så interaktiv med er som möjligt, så att vill ni liksom få kontakt med mig eller sådär, så är Instagram ett bra sätt att hålla utkik. Samma namn där, Nordengen Fishing. Idag tänkte jag att vi ska kolla på 5 stycken olika beten som man kan ha när sommaren blir höst. 5 stycken beten som jag tycker är effektiva att fiska just nu och lite varför jag just fiskar de betena. Och den här videon kommer heta någonting med september, för det är september nu och folk älskar speciella liksom videos till olika månader och veckor och alltihopa. Folk vill ha allt, men beroende på var man bor och sådär, så är det här ja, men allt från augusti till oktober. Det är när sommaren blir höst så funkar det med 5 betena. Så vi kör på det i mitt garage nu. Sådär ja, välkomna in till mig. Dagens video kommer alltså handla om 5 olika tekniker eller betestyper sådär, som funkar nu när sommaren blir höst. Förutsatt att man fiskar i ett vatten som har både grundare och djupare fiske, skulle jag säga. För de här teknikerna riktar in sig på just den här perioden när man inte riktigt vet. Är fisken grund? Är de djupt? Är de på sina sommarspots? Är de på sina vinterspots? Är de någonstans mitt emellan? Så 5 tekniker, och det de alla här de här teknikerna kommer ha gemensamt idag är något som jag tycker är viktigt nu när man inte riktigt har koll på vad fisken är, och det är att de fiskar relativt snabbt. Även finessteknikerna här är sådana som man kan täcka lite mer yta med än man kanske gör lite senare på året eller lite tidigare på året när man vet var abborren är positionerad. Utan alla de här teknikerna ska säga inte, kanske inte, alla inte sökbeten. Men de är mer åt det hållet än sina kanske närbesläktade tekniker. Just för att fisken är väldigt sällan rent stationär så här, utan den flyttar sig en vik i taget, en udde i taget, en dag till en annan. Man kan ha pangfiske på lördagen och på söndagen är fisken som bortblåst från samma ställe. Då gäller det att ta upp jakten på dem igen och vara hyfsat aktiv, våga fiska på lite grann. För hittar man fisken så är de fortfarande oftast relativt huggvilliga, bara man kommer på dem. Och jag tänker att vi vill bara sätta igång helt enkelt med teknik nummer 1. Och första tekniken är en teknik som man kan täcka yta med, som är bra på att trygga fisk, som kastar bra och fiskar bra över gräs och över gräskanter, över stenstruktur. Det är ett grundgående jerkbait. Och så här års vill jag ha ett bete som går egentligen så grund som möjligt, just så att jag vill fiska över grund, jag vill fiska över gräskanten, över växtbälten, över trästruktur om man har det. Jag vill inte oroa sig om att fastna hela tiden, utan nu gäller det att täcka yta, fiska lite högre upp mot ytan och bara se, kan man få en fisk som följer, kan man få ett hugg? Kan det hjälpa en att identifiera ett område där fisken är lite mer aktiv? Så här år så fiskar jag inte med väldigt långa pauser. Fiskar ganska aggressivt. Men ett jerkbait gör sig som bäst med lite pauser. Så korta pauser, fiska på igen lite aggressivare. Ofta temperaturen är inte jättekall än så länge, utan betena tål att fiskas lite fortare. Så jerkbaitet blir då ett bete som jag vill täcka yta med nära ytan. Över struktur, rund struktur, på kanter, kan vara till och med utanför djupkanten nära ytan om fisken jagar betesfisk som står där samlat till exempel. Men just nu på hösten, ett väldigt grundgående bete, även om jag fiskar i sjöar som har större djup, så är det ett grundgående bete jag kör och fiskar över strukturerna. Och det här är en av mina favoriter, den heter Sunverno från Shimano, ni ser att den här är väldigt sliten. Den går att fiska väldigt grunt, under metern, inga som helst problem. 3 sylvassa krokar och den väger 9 gram och går för att kasta både på spinn och på haspelutrustning. Exceptionellt bra bete med den här flashbuss-tekniken som flashar inuti.
Och två andra beten som också går att fiska riktigt, riktigt grunt är Realis Jerkbait 100 och Rapala Maverick, det nya Rapala-betet. Realisen fiskar riktigt grunt, men den här har inget inbyggt kastsystem, vilket Rapalan har, som gör att det här är ett väldigt bra bete att fiska, kasta långt med och fiska grunt med. Båda de här betena tycker jag fiskar bäst med fluorkarbon, och speciellt Mavericken behöver få lite slack. Man behöver nästan aldrig ta upp slacket för att den ska få den bästa rörelsen, tycker jag. Jag tycker att den fiskar mycket bättre på fluoro än på braid. Den här är mer tacksam att fiska både på flat och fluoro. Men båda går så pass grunt att de går att fiska på fluorkarbon men ändå nära ytan. Färger, betesfiskfärger kör jag nu. Är det varmt i vattnet kan jag ha ett inslag av chartreuse, men annars är det klassiska betesfiskfärger. Klart vatten, ghostfärger, mindre klart vatten, mer solida färger. I utrustningsväg till jerkbaits, föga förvånande, Expide 1610 Medium. Det här är parat med en SLX XTDC. Superkombo som jag pratat om i massa olika videos. Men jerkbait vill man inte ha för långt spö som man slår ytan. Man vill inte ha för styrt, men ändå snabbt nog att kunna dirigera betet. Där är 1610 Medium i Expide-serien. Ett av de bästa spöna som någonsin tillverkats, skulle jag säga, till jerkbaitfiske. Senaste månaden har jag fått tag i ett spö som bygger på 1610 Medium. Det här är G. Loomis take på det spöet. Det här är också en 1610 Medium moderate fast. Precis samma, har exakt samma spex som Expired. Det här spöet som sagt bygger på framgången Shimano haft på det spöet. Loomis och Shimano är ju, eller Shimano äger ju Loomis också. Men det här är då ett handbyggt spö som är byggt i USA på Loomis klingor istället för att det är fabriksbyggda spön. Superpremiumkork, lite kortare handtag på det här, vilket är nice, för man fastnar inte i jackan eller i tröjan när man jerkar med det. Lite långsammare topp skulle jag säga på det här spöet, vilket jag tycker gör det ännu bättre till fiskarbeten som behöver lite slack. Vilket är egentligen ganska många jerkbaits, de fiskar väldigt mycket bättre om man får lite slack. Och den lite långsammare rekylen på toppen gör att betena får lite mer frihet att darta sida-sida. I övrigt, väldigt lika spön, det är såklart lättare, det är såklart mer premiumkork och det blir då lite mer spö framför handtaget så det känns lite längre. Men gillar man 1610 medium, då kommer man älska det här spöet. Jag tycker det är så sjukt skönt att fiska med. Det har blivit en riktigt, riktigt favorit och det är gött att ha ett superpremium jerkbaitspö om man är en riktig jerknörd som jag är. Och såklart, har man ett jättefint spö så vill man ha en fin rulle. Metanium DC 71 HG och 12 punds fluorkarbon. I det här fallet så är det en Seaguar R18 Limited som sitter på det här spöet. Det blir en brutal, brutal jerkbait-kombo. Och vi fortsätter väl med tema jerkbaits. För nästa bete är också ett jerkbait, men ett soft jerkbait. Det vill säga en sån här fluk eller minnow-style-bete som är riggad på en EVG-krok som man fiskar precis som ett hårt jerkbait egentligen, med dartande rörelser fram och tillbaka. Det jag tycker ett soft jerkbait slår ett hårt jerkbait är om fisken är parkerad ännu längre in i gräset eller om fisken vill ha beten som dalar ner mot botten. Det kan ofta vara så här års att fisken triggas av liksom döende betesfisk-look. Och då är ett soft jerkbait som sjunker betydligt snabbare än vad de hårda jerkbaiten gör. En av de bästa teknikerna för att imitera ett dalande bete samtidigt som det går att fiska från det djupaste gräset ut över kanten ut mot djupare vatten då, som gör att det passar bättre. Till exempel en hover rig som har samma typ av rörelse, men jag tycker ett soft jerkbait med den här typen av riggningen klarar sig också inne i gräset, vilket absolut ska fiskas av så här års. Just det här betet är från G-Crack och heter Revival Shad. Det här är 5-tums-varianten. Jag tycker inte att man behöver gå mindre faktiskt. Utan till de har soft jerkbait så tycker jag oftast att en 5-tummare är den bästa storleken att utgå ifrån. Och kroken är Ichikawas viktade EWG-krok som jag tycker är sjukt bra. Nästa bete har pratat om innan. Det här heter Darters från Seaman. Det här är mer en långsmal profil men får också en fantastisk simmande rörelse när man dödar det här betet.
går väldigt sida sida när man jerkar det, och när man dödar det så kan det få liksom en dykande och rullande så här med lite darr i stjärten som ser otroligt hett ut. Fått mycket fin fisk på den. Sist men inte minst har vi Ikagano Minnow, tror jag den heter, från Nikko Baits. Den här är också ett TPE, så att den här håller för precis allting, vilket är ganska tacksamt för man riggar betarna så att de kan ganska snabbt gå sönder annars. De slitaget på soft jerk baits är ganska stort. Men har man ett högflytande bete som det här tillsammans med en lite tyngre vikt så får du bra köl och framförallt så håller det väldigt länge. Det här betet är helt runt, de andra är lite mer platta, men det här betet är helt runt och har väldigt hög flytkraft. Men också ett jättebra jerkbait som får väldigt oregelbunden gång. Och när jag fiskar mina soft jerkbait så gillar jag faktiskt att fiska flätlina och gillar att fiska haspel, just för att jag vill inte ha för tunga beten. Jag gillar att fiska ganska lätta vikter just för att kunna fiska över gräset, genom gräset, ut och ändå få ett långsamt dropp när jag fiskar. Så i det här fallet så fiskar jag ett jerkbaitspö från G. Loomis 812. Alltså en 6-9 medium power, fast action, men i haspel då. Tillsammans med en 0-15 flät och en lite längre. Först sitter det en gäddtass här på 0-60, men sen sitter det 2 meter 0-35 nylon som gör att jag får lite stretch i grejerna också. Men ett lite styvare haspelspö gillar jag att fiska mina flugs på, för att jag vill kunna kasta långt med lätta vikter. Även om jag har betan som är osaltade. Samtidigt som jag vill ha kraft nog att få ut fisken ur gräs och inte ett allt för långt spö. Så då är det här en grym kombo. En 6-9 parat med en Twin Power 3000, 0-15 flät. Ingenting att klaga på. Grym flugkombo. Och nästa bete upp är swimjigs. Swimjigs ser ju, för den som inte känner till dem, ut mer eller mindre ut som ett chatterbait utan blad. Och det är också mer eller mindre vad det är. Och det är mer eller mindre så jag fiskar dem just nu. Det här är beten som kan fiska genom den värsta skiten. De får samma fulla profil som ett chatterbait får. Men de har inte fullt lika mycket vibration, inte lika mycket stök. Och fiskar också jättefint på dropp hela tiden. Man behöver inte hålla skeden igång. Man kan fiska dem sakta. De blir lite mindre skrämmande för fisken om de inte riktigt är på hugget. Men i övrigt så är det ett bete som jag fiskar typ exakt som jag fiskat chatterbaitsen. Vill täcka så mycket ytor som möjligt kan. Fiska rakt in i den värsta skiten. Och sen bara veva hem och försöka få så mycket kontakt med gräs, med sten, med tång, med timmer, vad man nu har. För det här betet, jag gillar de här varianterna som är weedskyddade, som har en ganska rejäl weedguard, just för att jag ska kunna fiska rakt in i det värsta och sen fiska mig ut över kanterna i regel. Och då vill jag ha någon med en ganska rejäl guard. Och de här två är mina favoriter. Den ena är, jag vet inte om den är utgående, men en Daivas TG Cover Jig, tror jag den heter. Den har mycket mindre krok och passar bra till små beten, lite lättare utrustning. Medan andra är en mer full-size Imakatsu Mogulla Swim med en riktigt rejäl krok. Och den här gillar jag att para med beten upp till 9 cm cirka och 9 cm. Och den här tar egentligen över där för 9 cm och större skulle jag säga. Eller beten som tar väldigt mycket rörelse. Annars som sagt bara fiska där ni fiskar chatterbait. Men fiska mer pauser, låt det dala ner mot botten, låt det vila lite i gräset och sen ta upp det igen. Det får inte bli för långsamt, utan man vill täcka ytan med de här betena. Och fisken kommer känna igen profilen, det är något som abborrarna älskar. Men du får inte det här stora starka bladet som låter och slår och skapar massa vibrationer. När fisken kanske är, både på att den är fiskad på kanske med chatterbait hela sommaren, men också att fisken oftast inte är lika aktiv när temperaturerna är sjunkande. Så ett väldigt, väldigt bra alternativ där. Och utrustningen som jag fiskar swimjigs på är kraftigare jiggfiskutrustning. Jag fiskar nästan uteslutande med multirulle och oftast på exakt samma utrustning som fiskar chatterbaits på. Det nya GLX Bladed Jigspöet är helt perfekt sådär, för det är lite snabbare än NRX, lite mer ryggrad, lite mer ett gräsfiskespö skulle jag säga. Så har man ett chatterbaitspö som tål att fiska sig gräs så kommer det vara kanon. Mitt val har varit det här nya GLX-en eller NRX Plus 7,5 fot.
heavy om man fiskar i det värsta, värsta gräset. Det här är ju ett riktigt rejält spö som kastar upp till en ounce eller egentligen ännu mer. Men heavy power, fast action, massa ryggrad just för att kunna in i gräset och ta sig ut. Kroka genom weed garden, och det är ändå relativt rejäla krokar på det här, så att när fisken sitter på det här så sitter de ganska bra. Då gillar jag att ha grejer som gör att man fiskar effektivt. Och båda de här rullarna är parade med Curados. Den här sitter faktiskt ingen lina på, ska på en ny flätlina på den här. Och den andra satte 16 pund fluorkarbon. Det kan man välja lite grann vilket man gillar. Ju styvare spö man har, desto mer fördel kan få fluorkarbonen. Men fiskar man i riktigt, riktigt tjockt gräs nu, så är ju flätlina kung. Det är sånt gräs som man ska rippa sig loss hela tiden. Och då är det nice att ha typ 0,17 flätlina. Gärna en 4-trådig som rippar igenom gräs bra och inte blir för sliten. Det är ju många som gillar 8, 12 och superdyra, fina japanska flätlinor. Men till gräsfiske så kommer en 4-trådig amerikansk, eller det finns ju japansk också. Men de här lite ruffare, tåliga linorna slår dem varje dag skulle jag säga. Nu behöver vi närma oss lite mer finess. Och då skulle jag säga, om man inte vill ha en swimjig, så är ett litet swimbait eller en kärdjig på en klassisk offsetskalle mitt nästa val som jag fiskar. Men egentligen på samma ställen, täcker yta. Om fisken inte är aktiv nog och vill ha ett större bete, så blir det här egentligen det jag sizar ner på. Fiska på exakt samma sätt, bara att det här är en mycket, mycket mindre profil. Lite lättare vikter. Fiskar ännu saktare. Men i övrigt egentligen exakt samma. Samma ställen. Fiska lika snabbt eller lika sakta. Bara lättare vikter och mindre profil egentligen. Och här vill jag ha något som imiterar betesfiske man har, men gärna 3 tums eller 2,8 tums jiggar tycker jag är bra. För har man inte fått på swimjiggen så tycker jag man kan gå ner något i storlek. Ofta ett väldigt bra sätt att lyckas trigga ett hugg. Och två favoritbeten är G-Crack Jackmaster 2,8 som har en rejäl profil och en ganska kraftigt paddlande stjärt, även om den inte rör kroppen extremt mycket, så är padden väldigt, väldigt kraftig. Och den sitter riggar på en Owner Ultrahead IWG Finesse. Det här är en 3,5 grammare. Och nästa bete är en Spark Shad från Megabass, också ett fantastiskt bete med liknande egenskaper. Bred profil och smal stjärt. Lite mindre rörelse i den här. Väldigt bra klarvattenbete, eller om fisken har bra sikt eller om fisken är försiktig. Men snabb paddel, bred kropp, inte så mycket rörelse i kroppen, lite vick. Och den här riggar på en decoy Violent Head eller något, heter den VJ79 tror jag. Något sånt där. Men en offsetskalle med en jättebra krok, och dessutom har den lite nedåtböjd spets som gör att man inte fastnar i gräs, och en enkel att bara rigga upp in i kroppen, men ändå så när fisken hugger så krokar den extremt bra. Mycket bra skalle till tufft gräsfiske. Och swimbaits i gräs gillar jag att fiska på medium power, extra fast, en 7-3. Det här är ett G-Lumis NRX 872. Det bästa lilla swimbaitspöet man kan ha runt gräs tycker jag. Helt fantastiskt. Snabbt nog att rippa loss ur allt gräs, men också en lite mer förlåtande topp om man krokar en stor fisk på en liten krok. Helt fantastiskt spö med helt den ultimata känslan ska jag säga. Man känner varenda litet pet. Och jag har parat den med en Twin Power C3000. 0,10 flätlina. En drömkombo att fiska den här typen av beten som man vevar hem runt gräs. Samtidigt som man vill ha power så är det också finess. Då är 872an brutal. Det bästa spöet man kan få tag i. Och sist ut för idag då blir ju den mest finessiga av de här teknikerna jag tänkte ta upp. Och det är en shaky head, en teknik som jag egentligen bara fiskar vår, när temperaturen är stigande och gräset börjar växa upp. Och nu när gräset egentligen börjar dö ner och man vill ha en bottenteknik som ändå går att fiska lite snabbare och klarar sig väldigt bra i gräs, då är shaky headen helt grym. Samtidigt som man ofta inte behöver ha de absolut minsta betena nu när fisken är lite aktivare på grund av att vattnet är lite varmare. Shakyheaden fiskar jag egentligen på gräskanterna och direkt utanför. Drar hem, hoppar med små rörelser.
fiskar i det yttersta gräset och försöker liksom, och trigga fiskar som kanske inte vill ta ett bete som simmar över huvudet på dem. Utan nu får man ner på botten men ändå hålla lite tempo längs med botten så man inte fiskar bort sig, lägger för mycket tid på ställen som inte levererar. Och i shaky head väg gillar jag egentligen två typer av riggar. Det är både så här kortare och tjockare som den här fattisen från Seaman på ett SMH-skalle. Det är den här jag fiskar absolut mest. Den går grymt bra genom gräs. Den krokar fantastiskt bra med sin raka krok. Och den triggar både små och stora abborrar att hugga ett väldigt, väldigt bra bete. Och den andra är lite finessigare för mig. Det är en klassisk trickworm, eller vilken som helst long small worm funkar väl. På en 3,5 grams skalle. Och den här gillar jag med att fiska om det är lite mer öppet, om jag inte behöver in i gräs, som kanske har sten eller timmer eller annan hård bottenkant jag vill fiska av. Den långsmala kroppen gör att den sjunker ganska fort även på en lätt skalle, men jag kan fiska den ganska snabbt och ändå hålla bottenkontakt. Och den får en väldigt fin böljande rörelse. Man behöver inte vara rädd att en sån här 6-tumsmask som det här är för stor för små abborrar. Jag har fångat liksom 20 cm abborrar på den här tekniken många gånger, men också stora abborrar såklart. Så en shaky head blir liksom den sista, min sista finessteknik som jag gillar att fiska när jag vill hålla tempot uppe, när jag vill fiska relativt fort men ändå kunna bryta ner och liksom känna att jag har fiskat av kanten. Tror jag på någonting väldigt mycket eller fått en fisk på någon annan teknik när jag sen bara drar av, så är det här det sista jag kastar innan jag ger upp på det stället. Och ett bete till som jag inte tog upp som funkar alldeles utmärkt är en stickworm, alltså en Senko style eller vilken stickworm som helst, också på shakeyheaden. Den har ju mer lik profil som den här. Men man kan fiska, om man fiskar en saltad som jag gillar att göra, ska man fiska den på väldigt lätt skalle och den kastar ändå väldigt bra. Också ett jättebra bete till att sätta på en shakeyhead. Och shakeyheads gillar jag att fiska på också. Ett NRX Plus 852 istället. Lite kortare än 72, annars är de identiska spön. Kortare, ännu snabbare, vilket gör att det passar bättre tycker jag till beten som ligger på botten än 72, även om båda de här spöna är interchangeable, som man säger att de båda går att använda till båda. Jag har ju förmånen att kunna ha båda och då är 52 det ultimata bottenkontakt shakeyhead spöt skulle jag säga. Just för att rippa gräs något bättre och kroka de här Texas-riggade betena som ligger på botten lite snabbare med sin ännu snabbare topp. Man känner exakt allting med det här spöet. Det är det spöet som har bäst kontakt i hela NRX Plus-serien skulle jag säga. 52an, även om 72an inte är långt därifrån. Just för att det är ännu snabbare. Ja, här är ju en SMH på 7 grammare. Och en Seaman Fattis som jag har fiskat med och dragit fisk på här nyligen. 2500 sustain. Fyra tråd i lina som jag pratade om innan, även på det här spöet, just för att jag fiskar in det i gräs. Blir inte samma slitage och jag kan rippa mig loss ur gräset när jag fiskar mina shakeheads i de yttersta gräskanterna. Så där kompisar, det var dagens video. Jag hade upp ett lipless crankbait till exempel förra veckan, det funkar också jättebra, men eftersom jag gjorde en video om det då så vill jag inte lägga in det i det här. Men det är ju samma tema, beten som man kan fiska i gräs, runt gräs, täcka yta med och dra vidare om man inte får någonting. Det är temat för övergången från sommar till höst i sjöar som har gräs. Det är en väldigt bra period nu att ut och ta riktigt trinda och goa abborrar som fortfarande är starka, som fortfarande är väldigt mycket på hugget och köra liksom det sista av det här roliga sommarfisket. Klämma ur de sista dropparna i det. Så ut och gör det. Så ses vi om en vecka igen. Kommentarer uppskattas. Har ni några frågor, lämna dem här nere. Prenumerera, tumme upp, så ses vi alldeles snart igen. Ha det fint, hejdå!